pero puede dar al clima en la iglesia. Nej, det är nog någon ska sova. Klarar du att sova om natten när det är sån sån där? Nu? Ja, det gör jag. Gudskelov, eller så vill jag inte uträtta en skid hvis jag håller upp med att sova. Det är du ju själv ett gott exempel på. Detta är min rebelske dotter Aslaug. Och detta är min meget handlekraftige kone Ingeborg. Det är ju jeres framtid. Och ni kan ju göra något, det prövar vi ju bland annat med att flytta därhen, hvor vi ska flytta hen, ikke? Tror du kan bli god till att dyrka gulrot och sånt? Jag älskar Ingeborg väldigt högt. Selv om vi är meget forskjellige. Det som du köper in på, det är ju en dröm. Det är en dröm som ännu inte har materialiserat sig i rätt mycket. För exempel att hon vill ut och rädda världen med en gång. Den här fjärde räcket tror jag. Det är där vårt hus ska ligga. Kan vi gå vidare? Där är allt för många planter och sånt där. Det så det er. Ved du, ja. Ved du, hvad jeg skal nu? Hvad skal jeg til dem med det? At skabe et selvforsynende og moderne bofællesskab, som det her med egne energikilder, det er helt enestående i Danmark. Men Ingo, jeg tror du skal sætte dig lidt ned. Ingen kan flytte ind før 1. december. Det er fandme løgn. Så jeg er med på, at vi skal bo i et lille sommerhus lige om lidt. Men vi har ikke noget sted at bo, Ingeborg. Nu er jeg klar til at rumme, at du er konstruktiv. Jamen, jeg er konstruktiv. Det er fordi huset, så det er mit projekt, og ikke dit projekt. Altså, den kan faktisk ikke lukkes, så... Stål for drømmene og virkeligheden. Jeg vidste ikke, det ville være sådan her, okay? Det anede jeg ikke. Nej. Det er noget med, om du er med i den fortrop, der siger, nu må vi finde en anden måde at leve på. Men hvis vi ender med at få vores familie smadret på, er det værd det? Vi er en weirdo familie, og det her er et sted for weirdo familie. Er det det? Mhm.